Hallå allsammans! Jag älskar försäljning. Försäljning är världens bästa jobb. Och det är så här, många tror så här, men jag är inte säljare, jag gör någonting annat och så vill man inte vara det här. För det är så här, läser man om sälj så är det ju alltid någonting i tidningar om att man har lurat tant Agda 83 och få något så här, telefonabonnemang eller någonting. Eller så är det så här att Ericsson fick en order för 83 miljarder. För det är ingen jäkel som har sålt den, va? Så det intressanta här, det är ju, försäljning är ju, det är ju världens bästa jobb. Jag är ledsen vad ni än håller på med. Världens bästa jobb. Ni kan tjäna hur mycket pengar som helst. Ni kan välja mycket pengar. Ni kan välja vilket företag ni vill jobba på. Vilken bransch ni vill jobba i. Om, och det är ett stort jäkla om ni är bra på det här. Och det är ju så, i Sverige så saknas det officiella siffror ett par hundratusen säljare. Och det är rätt mycket, tycker man, så här, 200 000 säljare. Det är, varför ska de komma till mitt företag? Men det stämmer inte. För det finns ungefär 700 000 personer som driver bolag i Sverige. Och alla kan tänka sig anställa 5-10 säljare. Om de bara säljer. Vilket innebär att ni som kan räkna, det saknas flera miljoner säljare. Vilket gör att de som kan sälj, de äger idag. Det här har förflyttats. Det är inga chefer som äger någonting längre. Utan de säljarna som levererar, de kan välja vilket jobb de vill ha, mycket stålar de vill ha, vilken bransch de vill ha. Och förr i tiden då fick man snika in klockan 3 på natten och sno kundregistret. Idag ändrar man profil på LinkedIn så har man alla kunderna. Så vi som driver bolag eller funderar på att anställa någon säljare någon gång, vi måste bli jäkligt duktiga på att ta hand om våra säljare. Och ni bygger bolag, ni kommer inte få tag på några bra säljare. Jag är ledsen. Ni kommer få tag på halvbra människor som ni kan utbilda och utveckla till att bli halvbra säljare. Och ska ni göra era bolag som ska bli stora så måste man kunna sälja det ni säljer med en halvbra säljare. För det är de man får tag på. Då kan det bli stort. Behöver ni riktigt vass säljare så kommer ni aldrig bli stora. Så då måste man ju vara jäkligt duktig på att vara den som utvecklar, vilket innebär att man måste vara duktig på att utveckla sig själv. Och jag satt med en kille precis här för en timme sedan i ett kundbesök, 18 säljare, och han satt och pratade illa om sina egna säljare. Ja, vi kan inte köpa utbildning för du vet, de kommer inte använda den. Då tänker man så här, hur fasen, för mig är det en icke-fråga. Om mina säljare inte pluggar försäljning varje dag så jobbar de inte hos mig. Om de inte skriver ner sina mål varje dag så jobbar de inte heller. Det är inte så här något önskemål. Hej, det är inte som att komma in på det här företaget. Jag ska bara jobba hos dig och säga, hej, här är jag. Jag vill vara medioker. Då bara, ja, bra. Då slänger jag pengar på det. Det är verkligheten idag. Folk gör i princip ingenting. Så det jag ska ge några av mina tips. Jag har haft förmånen att få ha en jäkla massa säljare i många länder. Jag snackar sälj i 26 länder nu som sagt. Jag har haft 300 egna som mest. Och ska man ha 300 som säljer, då går man igenom tusentals. Jag lever i verkligheten. Jag bygger säljkår idag också. Jag sålde ett bolag 2 dagar innan corona slog till. Och sen så startade vi upp det vi gör idag. Vilket är att vi utbildar säljare. Vi har lite paket för säljare, säljchefer. Vi startar internationellt i slutet av, eller börjar i slutet av den här månaden, vi börjar bygga säljkontor utomlands i januari-februari. Det finns ett facit för det här, det är inget märkvärdigt, det kan alla göra. Det kostar 10 000 spänn att hyra ett rum utomlands och ha en utlandskontor, så det är inget märkvärdigt. Det intressanta här, det är ju hur blir man större än de här 99% av alla bolag som är 10 pers? För kan man inte utveckla sälj, kan man inte utbilda de man har, så händer ingenting. Och ska man anställa någon så... Det vanligaste felet idag är att man är förbannat med sig. Om en säljare inte vill plugga och jobbar hos er så ska inte den personen jobba kvar. Det är idioti att ha en sån person kvar. Då hamnar ni i det där träsket som den här killen gjorde som jag snackade med precis. De sitter och snackar skit om sina egna säljare. Ja, men de är lite dumma i huvudet, de kommer inte plugga även om jag ger dem utbildning. Det är så här, det är idioti. De man bryr sig om, de ställer man krav på. Så om man inte bryr sig om sina egna säljare, då låter man dem leva utan att plugga. Det finns 4 saker. Ni ska få 4 bra tips som garanterat kommer öka er försäljning. Det går inte att misslyckas. Jag har inte misslyckats med en säljare på 30 år, 35 år.
i 26 länder. Allt från Mosambik till rumänska landsbygden, till Moskva får man knappt säga längre. Men till London, New York, allt det här. Det funkar överallt. Och nummer ett, det är att det är 1% av befolkningen i Sverige som sätter mål. 99% de håller tummarna. Hoppas det går bra. Yes! Hoppas frun är kvar när jag kommer hem ikväll. Eller så gör jag en plan för att vara så bra, ha en bra relation som möjligt, eller ha lyckliga barn, eller tjäna stålar, eller vad det nu är. Men 99% håller tummarna. De är inte ens som mål att vara bra. Vilket är ett skämt, va? Forskningen säger så här. Om ni skriver ner era mål så är det 20 gånger större chans att ni kommer lyckas. Det tar ungefär 10 minuter. Det tar en dag att ta fram era mål. Och de flesta har aldrig lärt sig hur man gör. Men skulle ni följa mig på LinkedIn eller på Insta eller något sånt här och bara skriva till mig, så ska jag ge er formen exakt. Men det enda ni behöver komma ihåg just nu, det är att 1% sätter mål. 99% behöver ni inte bry er om. De kommer aldrig försöka bli det som ni vill bli. Och 20 gånger större chans att lyckas. Den kan vi också komma ihåg. Den är rätt bra, eller hur? Tänk om det vore sant. Det här är den forskningen som finns. Det är inte jag som tycker. Mina säljare måste skriva ner sina mål. Jag bryr mig inte om vad de skriver. Men 100% av de bästa säljarna är målfokuserade. Chansen att ni har 100% målfokuserade säljare på era företag, den är noll. Så frågan är vad ni tillåter med er personal eller med er själva. Och där man gör inte det här. Det är pinsamt. Folk går till jobbet, hoppas det går bra. Eller så har man som mål att vara bäst och så gör man det som man faktiskt är. Största skälen till att man inte sätter mål, bara för att ta en busnapp. Era föräldrar satte inte mål, vilket är stor chans att ni inte gör det. Era polare, era kollegor skriver inte ner sina mål varje morgon. Chans att ni inte gör det. Man är lite skraj för att inte nå sina mål. Och då är det bättre att inte sätta några, eller hur? Och det är inte ni som bestämmer det, det är ert undermedvetna. Ert undermedvetna är 60-70 000 gånger starkare än ert medvetna. Så folk gör idiotiska saker trots att de vet om det. Ni har säkert någon som ni känner som röker, eller hur? När jag sätter paket cigaretter på ICA eller i alla fall någonstans. Det är bilder på folk som dör. Kvinnor som får barn, som får undernärda barn. Man tappar 15 år av sitt liv. 15 år. Min farsa dog tidigt, min brorsa dog tidigt. De hade varit jävligt lyckliga för att få 15 år till. Man kunde sett för 25-30 år sedan att det här kommer inte gå bra. Käka skräp, jobba, stressar 15-16 timmar per dag, tränar inte. Det finns ett facit. Men folk tar en cigarett, kollar på bilden där folk ligger och dör. Bara, ja, det där verkar ju vettigt. Eller så låter man bli att plugga försäljning trots att forskningen säger plugga en halvtimme om dagen och du dubblar säljer på ett halvår. Skriv ner dina mål och du har 20 gånger större chans att nå dem. Om du har, lyssna på det här nu, om du har någon person som håller dig ansvarig som säger så här, Kalle, har du gjort de där kundbesöken? Har du ringt de där kunderna? Och du inte vill göra den personen besviken. Det är pinsamt att säga när chefen kommer. Nej, men det jag hann inte, det jag var tvungen att hämta ungarna eller vad det nu var. Om det är en person som man inte vill göra besviken och den personen håller dig ansvarig, så ökar dina möjligheter under dina mål med, håll i er, 400%. Nu har ni eller era säljare 80 gånger större chans att lyckas. Och så säger man det här till folk som driver bolag. Ja, men vet, jag kan inte pressa mina säljare. Det är verkligen... Så nummer ett, om ni vill lyckas. Ni kan ju ha som mål att lyckas till att börja med. Det känns ju som, då tillhör ni helt plötsligt den procenten av mest målfokuserade människor i hela världen. Och det är de som står först i kön till allt. Och sen kan ni bli lika nördiga som jag som har hållit på med det här 35 bast nu och forskat fasen i varför folk gör som de gör. Hur man kan ha en säljare som inte vill ha utbildning fast de är anställda för att sälja. Man har en chef som säger, nej men jag kan inte säga åt dem. Om man har den, om ni är nörda på mål, så lovar jag, bara där är ni för allihopa. Som ni någonsin kommer konkurrera med. Nummer två, det är det att det finns forskning som säger att plugga en halvtimme om dagen och det är ändå Harvard, så det är bara det universitetet i världen som har bäst forskning på det här. 30 minuter om dagen, dubbel försäljning på 6 månader. Skulle ni lägga ner en timme om dagen,
så tripplar ni försäljning på ett år, påstår de. Och det spelar ingen roll om siffrorna stämmer. Det som stämmer garanterat är att ju mer ni pluggar, ju mer kommer ni sälja. Det gäller i alla andra yrken, så det gäller i försäljning också. Men det här är ett varje dag-jobb. Allt räknas. Hur ni sitter just nu, om ni antecknar eller om ni inte gör det, vad ni kommer göra med det efteråt, om ni sitter och småsnackar istället för att lyssna, allt räknas. Vad ni har för kläder på er, är det här de smartaste kläderna man kan ha när man ska sälja? Vem vet? Hade ni en plan när ni vaknade i morse, jag ska ha den där skjortan för den säljer jäkligt bra. Er kommunikation med kund är till 90% hur ni ser ut och hur ni låter. Då bör man ju ha en plan, eller hur? Det intressanta här är att svensken investerar inte i sig själv. Ni är ju faktiskt lite speciella som sitter här. För ni är ju här. Göteborg, hela Göteborg borde vara här, va? Så det som händer, det är att vi vet att det är bra att plugga, det är bra att göra en massa såna här grejer. Men av någon anledning så får vi inte ledigt och vi tänker inte ta en semesterdag för det här inte. Och jag har så mycket att göra, alltihopa. Och svensken förväntar sig att antingen så ska regeringen betala utbildningen i form av att vi kan gå på universitet, vi tar någon yrkeskurs eller något sådär. Eller så ska företaget vi jobbar på, eller drivs, då ska de betala det. Gud förbjude att vi skulle lägga stålarna själva på vår egen utveckling. Det är inte den kulturen vi har. Jag har haft så mycket säljare och säljchefer som säger att jag ska bara kolla med min chef. Och så säger man så här, okej, om chefen inte tycker du är värd att satsa på, är det det som gäller då eller har du en egen vilja? Jag bara, du vet hur det är. Nej. Och det här är chefer på företag som driver sälj som inte väljer att sätta. Utan när chefen säger så här, jag är ledsen, du är en sopa, jag tänker inte satsa på dem. Så ja, jo, men det är jag nog. För om inte de satsar på mig, då kommer inte jag satsa på mig. Det är idioti. Vi blir inte rika på ursäkter. Om någon säger till mig, plugga en halvtimme om dagen och du dubblar din försäljning. Om mina säljare inte gör det här varje dag, och det är garanterat inte mellan klockan 8 och 17, så jobbar de inte hos mig. Jag kan inte ha en person som går in, som vet om hur man dubblar säljer på ett halvår, som väljer bort det. Jag kan skjutsa dem, jag kan ge dem en taxi till mina konkurrenter. Var medioker med vad det är där borta. Så vi har 80 gånger större chans att lyckas här med målen. Vi ger oss en väldigt enkel chans att dubbla försäljningen för att vi pluggar. Vi måste ha, och är vi ansvariga, vi har säljare, så är det här, om vi ger folk verktygen, då kan vi också ställa kraven. Jag har alltid fuskat. Jag har alltid fuskat när det gäller sälj. Jag har haft mer säljare än mina konkurrenter. Om de har 2 och jag har 20, det är klart att jag kommer sälja mer. Den är rätt enkel, eller hur? Om de också pluggar varje dag och skriver ner sina mål, ja, men då krossar vi konkurrenterna. Varför ska vi bjuda på? Ja, men de jobbar ju inte, så kommer inte jag heller jobba. De är lite tröga, så då ska jag också vara lite trög. Vi gör en tankevurpa och vi gör det för att vårt undermedvetna är mycket, mycket starkare än vårt medvetna. Och då kommer jag säga, jag ska göra mitt bästa. Ditt bästa kanske inte är tillräckligt bra. Jag är ledsen. Du kanske behöver göra mer. Så om målbiten är klar, och sagt, om föräldrarna, polarna är lite halvskraj för att inte nå mitt mål och jag inte ens tror på det, ja, då kommer jag inte göra det heller, va? Om jag sen väljer att inte plugga, trots att det är gratis idag. En del investerar ju någonting i, som man köper en bok, man köper något program eller vad som helst. Men det är små pengar. Har man den biten klar för sig? Vi pratar inte om att jag ska öka försäljningen med 20% och så bara oho! För det är sådana som mig som säger, jag får komma till ditt företag så ska jag öka din försäljning med 27% i mitt track record. Det är en jäkla soppa. 27% ökar man om man sätter sig bredvid någon och håller käften och bara sitter lite elakt på dem. Så börjar de lyfta luren eller springa på mer kundbesök. Vi dubblar, vi tripplar, vi kvadruplar. Jag fick ett sms i morse. Jag ökar min försäljning med 288%. Och det är en kille som redan pluggar försäljning varje dag. Men som börjar jobba med oss för några månader sedan. Det är de siffrorna som gäller. Men de flesta känner ju inte ens någon som pluggar försäljning eller skriver ner sina mål varje dag. Men om man har den biten, så man är tokfokuserad, man ser till att man är den här som pluggar varje dag, lyssnar på poddar, läser, kollar på filmer, vad det är. Och
Det här är garanterat det som kommer avgöra mest hur ni kommer lyckas. Och det är att om nu 90% av kommunikationen som när vi står just nu handlar om hur jag ser ut, hur jag låter. Det enda ni ser förutom kläder, det är ett par stora händer och ett stort huvud och toka ögon. Resterande är hur jag låter, va? Jag kan vifta lite på armarna. 90%. Hur många här spelar in sig själva och lyssnar på sig själva varje dag? Varje dag. Inte någon gång ibland. Varje dag. Ni kan titta runt omkring. Vi andra chansar. Det vill säga, vi lämnar 90% åt slumpen. En del säger så här. Ja, jag gjorde det på en konferens här. Vi hade någon som var inne och steppade och så sa han så här. Ja, jättebra. Nu ska vi göra det här. Men du vet, jag hatar min röst. Jag tycker inte om min röst. Så nu låter jag bara mina kunder lyssna på skiten. Det är inte så jävla smart alltså. Kolla på fotboll, kolla på idrott, kolla på musiker. Jag menar, de får efter varje träning en egen video. Hur de har spelat, hur de har passat. Efter varje match. Trots att de redan tjänar så här 200-300 miljoner. Vi andra gör inte det, de flesta av oss, va? Så vi är på väg. Men det är bara att ta beteende från de som är bäst. Det är rätt enkelt att modellera. Och idag är det enklare än det någonsin har varit. Man kan ta en telefon, sätta den på röstmemo, stoppa den i fickan, gå in på kundbesöket. Varsågoda, där har ni det. Det finns inga ursäkter mer än att man undermedvetet och säger hej, här är jag, jag vill vara medioker. Det är inte det man vill vara, eller hur? Jag är en ren träningsprodukt. Noll talang. Jag var livrädd när jag gick i skolan för att stå 2 minuter och prata så här. Jag grät i timmar och jag överdriver inte. Enda skillnad att jag gick till skolan var att min farsa tvingade mig. Redan i 2:an så ringde min fröken hem till min mamma och sa: Micke, han är ju jättesnäll. Det är inte det man vill höra. För fortsättningen är så här, han är ju inte så snabb. I 4:e klass så kände min magister, han sa det, Sune Lindholm, en riktig klippa. Han är jättebra lärare. Men han kände sig tvungen att säga så här: Micke, du är inte dummast i klassen. Det är så här schysst. Ja, nej. Du bara skriver fulast så där. I gymnasiet så sa en kille till mig, eller killen, min huvudlärare. Jag hade bra betyg på en skrivning. Och då sa han så här: Micke, jag har rättat ditt prov 5 gånger. Men du är faktiskt bäst på det här. Så inte ens han trodde på det. När jag hade bra betyg på en skrivning i svenska, och då plankade jag min dåvarande flickväns uppsats. Hon gick i en annan skola och då fick jag bra betyg. Men jag hade 8 böcker av 10 på topp 10-listan på Storytel. Mitt mantra är så här: konkurrensen suger. Folk är så dåliga på det här. Det är inte så här, men jag är en 5-6 i försäljning. Nej, om du inte har valt att vara väldigt, väldigt bra, så är du tyvärr väldigt, väldigt dålig. Du är en 1-2 om du inte medvetet väljer, hej, jag ska vara en klippa på det här. Så jag läser, pluggar, analyserar, lyssnar. Då kan man komma upp i en 5-6 kanske. Om i åren så stiger det här. Men det räcker, för lönerna idag är satta efter folk som inte pluggar, inte analyserar, som inte ens har som mål att vara bra. Och inom sälj så tjänar de bra. Då kan du tänka vad de tjänar som gör det på riktigt. Jag har säljare som för 25-30 år sedan tjänar 200 000 i månaden. Det är rätt bra fortfarande. För att de lärde sig. Mina 18-19-åringar, de tjänar idag, de driver miljardbolag. Jag hade på gymmet träffade jag häromdagen, så kom fram en kille och sa, han gick min säljskola för några år sedan. Nu öppnar han kontor på Norra Bantorget i Stockholm. Han har kontor i London, kontor i Oslo. Jag har köpt Nocco-kyl, jag har köpt Cola-kyl, jag har köpt glassbox. Han var helt extas. Han var arbetslös för 5 år sedan. Men han gör det här som man ska göra. Det sista. Nummer 1, bli tokfokuserad på mål. Nummer 2, plugga varje dag. Det här är varje dag jobb. Allt annat är bara en dålig ursäkt. Nummer 3, analysera varje dag. Gör ni inte det, så då jobbar ni inte på allvar. Det 4:e, det är att träna på samma sak varje dag. Fråga en musiker, fråga en fotbollsspelare, vad som helst. De tränar på samma sak i 15-16 år för att sen få spela i Allsvenskan. 80% av alla säljare slutar första året. För att de är för trötta. De orkar inte plugga. De orkar inte göra det här. Några ursäkter som ingen vill lyssna på. Har man de 4 sakerna på plats, det går inte att misslyckas. Är ni inte bäst i Sverige, så har ni inte riktigt försökt. För det blir man om man bara stoppar in nyckeln på kontoret och gör det här.
Så mitt tips till er, ta ett beslut. Bestäm er för vilka jäkla varför ni har. Så om man inte gör det här, förklara för er själva varför gör man det inte. Och sätt igång i eftermiddag, inte imorgon. I eftermiddag. Det tar ungefär 20 minuter, det går att få ihop. Så mina damer och herrar, jag hoppas vi ses nästa år här. Och så sitter alla med en jäkla massa stålar för man har gjort precis det här. Tack så mycket mina damer och herrar. Tack, tack, tack. Tack Mikael. En sån energi va? Eller hur? Fredag eftermiddag. Du, här kommer ju en ovanligt dum fråga. Hur pluggar man försäljning varje dag förutom poddar och det här som finns på nätet och så vidare? Min mission i livet är att få folk att fatta vad som är när man öppnar en bok om försäljning. Mm. Hur pluggar man allt annat? Mm. Det spelar ingen roll. Ja, men varje dag. Ja, man öppnar en bok varje dag. Mm. Lyssnar på en podd varje dag. Mm. Allting finns ju. Idag är det gratis. Mm. Jag menar, det finns liksom inga ursäkter. Utan frågan är berättigad för jag får den rätt ofta. Och det är som, finns fler dumma alltså? Det är på något sätt som om man lämnar hjärnan hemma när man kommer till försäljning. För det är ingen som frågar hur pluggar man på universitetet. Mm. Men det jag tänker med hur... Utan alla vet att man övar, man ser till att man får ett... Och det är samma sak med sälj. Det är som vilket jobb som helst. Det är bara att det betalar fruktansvärt mycket bättre. Mm. Men en följdfråga till just hur man pluggar försäljning. Så förutsätter jag att du menar inte bara att det pratas om försäljning. Utan det handlar ju om psykologi. Det handlar om kundbeteendevetenskap och sådana saker, eller hur? Absolut. Försäljning, det är ju ett stort jäkla pussel av allt. Det är kommunikation. Mm. Och det enda man behöver komma ihåg, ni kan glömma allt som har med teknik att göra. Så det är ingen som köper någonting för att någon har någon jäkla bra teknik. Man köper för att man ska få det bättre. Mm. Och den som bryr sig mest, det kan låta så här, den som bryr sig mest är den som vinner. Den som bryr sig mest om sin personal vinner, bäst personal. Den som bryr sig mest om kunderna säljer mest. Det är på något sätt som... Så i hela det här med att plugga försäljning så handlar det såklart om omvärldskunskap och beteendevetenskap och sådana saker också, eller hur? Det gör det absolut. Men du måste kunna basic sell. Ja. Det är över hälften av alla som går på kundbesök idag frågar inte ens om folk ska köpa. Nej. Vi sitter framför kund 16-17% av vår tid. Mm. Det är hur lätt som helst, men folk pluggar inte. Nej, jag måste ju erkänna att jag har ju jobbat med säljare hela mitt liv inom media och så. Det är jättesvårt, jättesvårt att hitta säljare som är motiverade och vill sälja. Man hittar dem inte, man skapar dem. Det var det jag sa från början, att ni kan glömma att ni hittar säljare som är bra. Ni hittar bra människor. Och sen men om man tittar på stolthet över sitt yrke, det jag upplever är att man inte har varit stolt över att kunna säga. Man hittar olika, man ska vara key account och man ska heta massa olika saker istället för det man faktiskt är och ska göra. Jag hade en kille på besök, för jag hade en lunch för säljchefer och han sa, jag är säljare. Mm. Och de som är bäst, de är säljare. Jag är säljare, inget snack om saken. Jag har världens bästa jobb. De som försöker gömma sig bakom titlar hit och dit. Och det beror på att i tidningar, tv, alltihop, den enda gången man lyfter sälj, det är som sagt när Ericsson fick en order, för någonstans delar de tydligen ut de här miljardordrarna som jag inte lärt mig var, men eller så har man lurat tant Agda 83 på ett elabonnemang eller ett mobilabonnemang. Mm. Och det är klart, så vill man ju inte bli. Man vill inte bli en jobbig jäkel. Nej. Men hur gör man för att stärka just imagen kring sälj då? Om jag ska vara riktigt ärlig så... Och det är det dummaste man kan säga, ska vara riktigt ärlig. Ja, det tycker jag det ska vara. Så här, man behöver inte ens tänka på det. Glöm det. Fokusera på sig själv. Mm. Jag menar, vad alla andra håller på med och tjuvar och skurkar och alltihopa. Det är ju rätt ointressant. Det som är... Jag står på barrikaderna för sälj, för jag står så här. Och är mycket sociala medier och mycket sådana här grejer för att jag brinner för att folk ska göra rätt. Mm. Med min bakgrund, hela mitt liv förändrades för att jag lärde mig lite om sälj. Jag säger aldrig jag är bra på det här, men jag kan lite om sälj. Och det handlar om, det är ju, man är stolt över det man säljer för att man vill hjälpa folk att få det bättre. Och det är ju sälj. Folk har någon missuppfattning om vad sälj är. Vi ska lura någon att köpa någonting fast som de inte vill ha. Visst är det inte fult att säga att man faktiskt hjälper? För det är ju egentligen det handlar. Det man gör. Man har ju, när folk säger att jag ska öppna ett bolag och det spelar ingen roll vad, då man missar någonting. Eller många säger att jag vill föreläsa, så frågar man vad ska du föreläsa om. Det spelar ingen roll. Utan man har ju någonting som man vill att sina kunder ska ha, så de måste ha. Man måste få dem att fatta det här, för annars kommer deras liv förstöras om de inte köper det här. Eller någonting man vill berätta om.
Det kommer ju. Och har man inte det, ja, men då får man börja leta. Men allting börjar med, varför går man till jobbet? Mm. Om det inte ens har som mål att vara bra på det du gör. Mm. Och det är ju så, tyvärr, att 90%, eller 90%, 99% har inte ens en plan med vad de ska göra på jobbet. Nej. Och vi är ju som sagt alla säljare, för det handlar ju om att kommunicera ut någonting som man vill nå. Ja, men alltså, vi säljer på våra... Förr i tiden, då kunde man välja... Om, så här, när man satt i fikarummet så sa ju folk så här, du vet, det ringde igen och sålde kalsonger igår, vet, jag bara slängde på luren och så åtta andra i rummet bara, wow, bra, sätt åt den jäveln. Idag får man sparken om man gör det. För det handlar om, det är att om du inte fattar det, att vi säljer hela tiden och jag säljer på ungarna att de ska komma hem i tid, jag säljer på frun att jag får åka till Göteborg istället för att vara hemma. Det säljer vad vi än gör, och det enda vi kan välja på idag, det är om vi ska vara bra eller om vi ska vara dåliga. Och väljer vi inte bra, det är så här, man blir inte det av en slump, då är vi förbannat dåliga. Det är ett aktivt val. Vi vaknar inte upp en dag på morgonen och så ligger det 10 stycken böcker om försäljning på sängbordet. Man får gå och köpa dem. Och det gör man inte om man har en jäkla bra plan. Nej. Så en sista fråga eller kanske en kommentar är, varför lär vi oss inte sälja i skolan och retorik? Väldigt, väldigt enkelt. Att det är 8 poäng i intagning när man ska komma in på lärarhögskolan. Så de som kommer dit, det var de som inte hade några mål själva, så de fick inga bra betyg och då kom de in på lärarhögskolan och de ska utveckla våra barn. Det är rätt pinsamt, är det? Då vet vi det. Mikael, stort tack. Tack själv. Väldigt inspirerande och tack, mycket tack, bra. Tack så mycket.